bra final och semifinal. En bra final har vi ser vi fram emot och likadant en andra bra semi. Chris Harris röd 12 poäng, Greg Hancock blå 9. Hans Andersson vit 8 och Jaroslav Hampel gul 9. Det vill säga om det inte blir någon semifinal för final för Hampel. Ja, då ni. Hampel jobbar långt ut i banan men ligger sist. Det är Hancock och Harris och just nu så är det en förtvivlad jakt från Jaroslav Hampel som inte ser ut att lyckas så här långt. Ja, det blir tufft mellan Hampel och Chris Harris. Chris långt ut i banan här får han med sig farten. Hampel pressar Chris Harris lite grann. Greg Hancock och Harris just nu, kan då Hampel göra något? Nej, ändå inte. Men det verkar gå lite fortare för Hampel på banan, så Chris Harris är bromskloss och åker i vägen för Hampel. En sista attack nu från Hampel, ett varv kvar att jobba på. Oj, han är inne på gräset och kör Harris. Ja. Frågan är om han var inne med båda hjulen. Såg så ut nästan. Misstänkt situation. Ska vi ha en videogranskning där? Ja, Hampel då långt, långt ut. Får han med sig farten? Nej! Oj! Målfoto, men jag tror det var Chris Harris som grejade det. Jag tror... Det är väntas lite grann med ljudet. Och här ser vi hur det såg ut. Vem kommer? Vem kommer? Oj, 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 oj. Jag har suttit där också. Så att, Det där är en omöjlig situation. Det är synd, här behöver vi haft en höghastighetskamera. Men jag skulle gärna vilja se att vad... Ja, vi får se om Chris Harris var i utgången. Ja. Där ser det ju ut som det är Harris. Eller? Jag är tveksam faktiskt. Det... Vilken dramatik. Oj, oj, oj. Thomas Gollob. Det är klart. Nu är det officiellt. Thomas Gollob är världsmästare 2010. Redan här säkrar han guldet. Och ser ni vilken lycka. Efter alla dessa år så lyckas Thomas Gollob. Och han avgör redan inför hemma Grand Prix i Bydgoszcz.